Det är som lim. På riktigt. Nej. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag blir det en något kortare video, för vi ska testa en ganska liten kollektion. Men vi ska testa den nya kollektionen ifrån Anastasia Beverly Hills. De har bland annat släppt en helt galet fin highlighter. Det är två stycken olika gloss och det är det här som alla på hela internet snackar om just nu. Det är Anastasia Beverly Hills Brow Freeze och det här är ett brow styling vax. Så, de ska vi testa idag. Och jag tänkte också passa på att när jag beställde de här så beställde de ifrån Anastasia Beverly Hills amerikanska hemsida. Det kom på 2 dagar, nu har det släppts på Kicks, jag kommer länka allt här nere då. Men jag passade också på att köpa den här. Det här är Anastasias jag vet inte om jag säger hot holiday gloss kit i alla fall, som jag verkligen ville visa. Så himla himla fint. Men vi kör helt enkelt in i den här kollektionen, hörni. Prenumerera om du inte redan gör det. Låt oss börja. Jag tror att vi börjar med highlighten, för det är det som jag är allra mest taggad på. För det första så är förpackningen helt galet fin. Det här är alltså en single highlighter. Anastasia är ju kända för sina glow kits, så att säga. Men för 2 år sedan, är det 3 år sedan, jag tror att det är 2 år sedan, så här ser den alltså ut. Så släppte de, jag har den här bredvid mig, vi ska se. Anastasia släppte i collab med influencern Amreezy, så släppte de den här. Som är en champagneguldig highlighter som har tagit världen med storm. Det är en personlig favorit hos mig. Och det här är då i samma typ av förpackning. Och den här är som en väldigt, väldigt ljusguldig, eller typ en... jag vet inte vad man säger, den heter i alla fall Iced Out i samma förpackning. Och om den här, jag fick lite på fingret. Om den här är lika bra som Amreezy, då jävlar har vi en vinnare, hörni. Så jag är så taggad, vi ska direkt börja med att prata om den här. Jag har ännu inte gjort de här close-up bilderna som ni antagligen får se i bild nu. Så den är så jävla fin, oj vad fin den är. Det är alltså en highlighter helt enkelt, en puder highlighter. Jag kommer att highlighta med Anastasia Beverly Hills egna highlighterpensel, det är A23. Låt oss try it. Okej. Swirla runt ordentligt. Jag gillar mycket highlighter. Oj. Den var mycket mörkare än vad jag trodde. Jag trodde att den skulle vara isigare. Den är väldigt, väldigt guldig. Eller väldigt champagne. Jag skulle säga att den här nästan är mörkare än Amreezy. Ärligt talat. Ska vi göra så här bara. Nu la jag ner Amreezy här igen. Nu öppnar jag den här bredvid. Och sen tar jag Amreezy här på fuck you-fingret. Och så tar jag Iced Out på... Nej, Iced Out är lite ljusare. Men lite mer gul. Medan Amreezy är lite mer champagne. Shit, jag trodde det skulle vara jättestor skillnad på dem i färgval. Men det är det inte. Jag tror att jag gillar det här bättre än vad jag trodde. Jag lägger också lite här. Och så såklart, alltså nu har den här penseln fått lite stryk, ser jag. För den har stått, den hade blivit lite mosad av en annan pensel. Men gud, annars är det här en fantastiskt bra highlighterpensel också. Så här ser alltså highlighten ut, så här såg alltså mitt ansikte ut utan någon highlighter på. Alltså shit, pommes hörni. Så himla fin, den här var jättefin. Men den är väldigt, väldigt varm. När någonting heter Iced Out, då tänker jag direkt att den är silvrig, vit bas, alltså att den är ljus liksom. Men är man mycket ljusare än mig, eller ljusare än mig, punkt tror jag. Då tror inte jag att den här funkar. Jag gillar också att lägga verkligen här på mina äpplen. Men till looken idag, som för övrigt är min egen ögonskuggspalett Incendio. Tillsammans med Gloss Gods. Så funkar den här perfekt, för den är väldigt varm. Och jävlar, den är väldigt fin. Den är väldigt, väldigt fin. Alltså verkligen tjusig. Shit, jag vet inte vad mer jag ska säga om highlighten. Jag tror att ni får en ganska bra bild av den bara av att titta på mig. Men alltså den är jättefin. Den är så himla smooth. Alltså den går på som en, jag vet inte, nästan som en kräm liksom. Alltså den är väldigt, alltså den är inte krämig utan den är väldigt mjuk. Alltså den blir väldigt bländad liksom. Och den är jättefin. Inget typ av glitter tycker jag. Utan den är väldigt, det är inga glitterkorn utan den är bara, it looks very wet. Precis som Amreezy och så också gör. I love it. I absolutely love it. Jag är så glad nu. Jag har varit så taggad på att få testa den här. Därav den här videon såklart. Så himla fin. Okej. Highlighten. Det dyraste i kollektionen. Och ärligt talat det finaste. Jag ska stoppa in den i den här igen för att ni ska få en liten close-up sen. Givetvis. Eller ni har redan fått close-up. Men jag ska göra close-up bilder sen. Sedan ska vi då testa det här brow styling vaxet. Och det här är Anastasias
försök att göra en brynlamineringsprodukt. Så för det första, åh jävlar så sexig förpackning. Det ser ut som att den är tom för att det är ju liksom genomskinligt. Kolla, jag är så taggad. Det är så många som hunnit testa de här redan. Jag såg att det är väldigt många som har fått pressutskick och så på de här. Jag får ju ingen press ifrån Anastasia alls. Okej, okay, okej, okay, jag tror ni måste se det här. Det här är bara Beauty Blenders förresten borste. Det är verkligen ett vax, alltså den är inte hård utan man kan plocka upp det. Nu har jag gjort min bas och så. Åh nej, snälla där, kolla. Det bara klistrar upp. Vad i helvete är det jag ser? Det är som lim. På riktigt. Okej, jag har inte testat någonting som det här. Det här är typ som en hybrid mellan kolla mitt bryn liksom. En hybrid mellan, jag vet inte, fuck, jag visar. Got to be glued, som är skitbra, en hårstyling och ett brow soap liksom. Nu vrider jag bara till den här som är lite mer borstkam liksom, eller kam sidan så att det inte är något. Men gud. Okej, det här är den enklaste produkten som jag någonsin har använt på brynen. Om det här sitter bra hörni, då har Anastasia gjort ett galet bra jobb. Det är ett vax, så jag vet inte riktigt om tanken är att det ska torka ner på samma sätt som typ ett brow soap gör eller så. Eftersom tillbringan i sig inte är hård, alltså man behöver inte värma upp den eller sådär, så tänker jag kanske att det fortsätter att vara kladdigt och då får man nog inte ta för mycket. För då kommer typ hårstrån och sånt, om jag har luggen där till exempel som jag har idag, då kommer det till exempel att fastna där liksom. Men det här är enklare, det är mycket enklare än en bryn soap. Och mina bryn ser drömmiga ut AF. Shit. Varför är de lite här i? Den som är vildvuxet, shit vad fint. Jag vet inte vad jag ska säga. För det första så tror jag att den här kommer räcka forever. Den är inte billig men man behöver så himla lite. Det var så enkelt, jag bara målade på det som att det var vilken... Nej. Men gud vad sjukt. Som att det var vilken brynproduktgelé liksom som helst. Den är lite kladdig ännu. Jag ska se om det är någon skillnad, ja. Den torkar nog ner lite grann, vi kan väl se hur det känns efter en stund, men det där var så löjligt enkelt med brow styling vaxet, ärligt talat. Åh gud, den här liten är så fin, herrejävlar. Är det nu Anastasia Beverly Hills gör revansch eller? Anastasia Beverly Hills har ju varit lite i dramat sista året liksom. 2020 var ju, och 2019 har ju inte varit Anastasias år alltså. För att de har fått så mycket kritik över att de har släppt så himla mycket. Nu har de chillat ner lite. Och är det nu de tar revansch liksom, som bryngurus liksom. Sjukt fina bryn. Jag låter dem vara några minuter medan vi testar läppglansen. Och det här är då två stycken olika läppglans. De är lika men den ena har glitter. Eller alltså de har samma bas men den ena har glitter och den andra har inte det. Så det är helt enkelt ett genomskinligt gloss. Och ett med glitter helt enkelt. Och jag har tittat på dem, men ni kommer dö nu när ni ser förpackningen hörni. Okej, dö inte nu, ramla inte av, men kolla vad vackert. Alltså snälla jävla, jag dör vad fint. Som ni ser då så trodde jag typ att highlighten skulle vara mer så här, förstår ni? Vit, blå, alltså verkligen isig. Men det här är så himla fint. Jag börjar med det genomskinliga. Jag gillar verkligen Anastasias glossformula. De har en så fin one på de här. Luktar så gott. Det här är en ny formula. Det här måste vara det. Det här är inte som deras vanliga gloss. Är det här en ny formula tror ni? Vi ska se här på. Okej. Okay. Det här är alltså Diamond Lip Gloss och Crystal Lip Gloss. Jag antar att det här är kanske kristallen då eller? Det är lite oklart eller? Jo men den heter Glass så det känns ju spontant som det. Väldigt, väldigt bekvämt. Känns mer som att ha som ett läppbalsam än ett gloss. Ska vi se, fastnar håret i det? Ja, inte överdrivet ärligt talat. Inte mer än en läppolja eller så, någonting kladdigt. Men vanliga läppglans tycker jag har en tendens att det blir liksom, jag får inte bort det alls ifrån läpparna. Så bekvämt.
Lämnar inte någon typ av butthole-ring. Nu är det ett genomskinligt gloss. So far so good. Glossen kommer ni ju definitivt att få se mer. Nu ska vi känna bara, det har torkat ner. Holy fuck. Jag bara tar av det här glosset lite. Väldigt enkelt när det är genomskinligt. Det här är alltså gloss nummer 2 och det är Honey Diamond. Jag kunde inte låta bli att köpa båda för de ser så fina ut. Åh nej, vad fint. Åh jävlar, det är precis i samma anda som highlighten. Det ser inte ut så i tuben. Åh jävlar. Okej, de här applikatorerna, de är som platta. De ligger jätteskönt på huden. Och förpackningen är helt fantastisk, jag älskar det. Och det här känns minst lika bra. Åh jävlar vad fint. Och det luktar också helt sjukt gott. Okej. Det är ingen hemlighet att jag tycker bra om Anastasia. Det är ju mitt absoluta favoritmärke. Och det här glosset är så himla fint. Jag älskar det, jag är besatt. Men ska vi prata om brynen snälla? Det har helt torkat ner nu. Jag ska se om det går att flytta med samma pensel som jag använde förut. Nej. Eller alltså, jag kan ju flytta det. Om jag tar i lite grann liksom. Så kan jag ju flytta brynen, men... Nu ska vi se, jag tar den här borsten som är, alltså den här har som en vanlig spoolie och sen är det som en liten borste. Jag testar den istället. Åh jävlar vad sjukt. Det sitter som berget alltså. Det här är det sjukaste, det här är något helt annat alltså. Jag trodde bara att det skulle vara som en lite tjockare gelé liksom eller så, men det här är något helt annat. Det här är verkligen, den heter alltså Brow Freeze Brow Styling Wax. Den är helt torr. Ingenting kommer fastna i de här, kolla. Alltså... Det är ingenting som fastnar i dem. Och de sitter där uppe under det här hållet hela dagen. Det kommer jag återkomma till er om de gör. Nu när jag spelar in den här så är det på kvällen för jag var så himla ivrig att få testa den här. Men holy moly hörni. Vad fint. Alltså jag är kär. Vilken jävla kollektion hörni. Vilken jävla kollektion. Supertaggad. Jag vet att det var en kort, väldigt snabb video, men jag är jättetaggad. Köp den här kollektionen hörni. Ja, det är inte ofta som jag säger så rakt ut, men köp den, men köp det. Den här bryngrejen, gillar ni det här busiga bryn freeze lamination lift looken så kommer ni älska den här. Eller om ni har bryn hår som inte sitter på plats. I think you'll really like this. Tack för att ni kikade på den här lilla korta videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!